sitter inte ett skit i en vägg. Färg, tapet, ibland kan det vara virke, ibland kan det vara tegel. Det sitter aldrig någon kultur i väggarna. Den sitter mellan väggarna. Den sitter i dig och mig. Det är vi som avgör. Jag skulle till och med vilja dra det så långt att jobba du som chef och ledare och skyller på en vägg. Som inte kan försvara sig. Byt jobb, du är på fel plats. Nu sitter hälften och säger, haha, det är det jag har sagt, det är chefens fel. Så har det inte hänt på 32 år så tror jag det kommer dröja 32 år till innan det händer igen. Varpå han tittade på mig, sucka och sa, så du tror det kommer hända igen. Klockan var inte ens 8 på morgonen. 100 stockholmare tittar upp ovanför metrokanten och vi tänker en och samma tanke. Han kör full. Och jag tror inte du fattar att du går runt och är beväpnad. Du är beväpnad. Du som sitter inne bär runt på ett vapen. Det kallas för kommunikation. Kommunikationsvapnet laddar vi med ammunition. Vi laddar det med beteende, attityd, handlingar. Vi kan få vilken kollega eller klasskompis som helst att känna direkt på morgonen när vi möter dem i receptionen och bara yes, Kjell är här idag. Det här blir fan en rolig dag. Jag skulle kunna få samma människa att vända i snurrdörren och tänka nej, jag tar fan en skjuta hellre än att möta Kjell.